Tjena lupas, här är Enderom One. Jena och jag välkomna ska ni vara tillbaka till en ny Deathmatch-video på kanal. Idag ska jag köra med Tech 9, eller Sne 9, eller vad fan om vi kallar den. Den skjuter extremt snett, men den är fett OP och typ kör anti-ek och så vidare liksom. Den är sjukt bra, men jag föredrar faktiskt CZ, men Tech 9 är också bra om man vill typ äga noobs med den. Askul liksom. Den jävla ska vi äga sönder, en kill, en bra typ free kill kan man säga. Eller? Ingen aning. Titt! En, två, tre! Kommer ni här? Och sprayar! Alltså nej! Så fick han med jävla fish! Alltså, han kommer bli svår motståndare tycker jag. Det känns som det. Oj, oj, oj! Den shot! Så fick han dubbel! Du skojar! Alltså nej! Alltså, det var dock snyggt av han, men ändå double, varför? Sorry, jag förstörde din kniv, kill, men jag var tvungen. Jag måste rädda min bror, vet du. Tack som fan för din kill där, din med där, ty. Alltså den skjuter så extremt, kolla nu bara. Nu typ spammar jag, men det gör man inte. Åh! Oh! Åh jävlar! Bom, hej då. Ligg ner. Ja, jag fick ligga ner. Hej då. När fish kommer bli asdryg att typ, möta. Känns det som i alla fall. Det känns som det. Jag vet inte. Kanske blir en aslätt match. Jag har ingen aning. I alla fall, ni får jättegärna likea videon och kommentera i kommentarsfältet om ni vill se mer såna här deathmatch-videos. Det är askul att köra såhär deathmatch-videos. Det är mycket action. Åh, jävlar. Jag skulle försöka fly från den här mitten där, men det gick fan inte. Oh, nice. Jag fan pangade ju sönder alltså. Pum, pum, pum. Hoppa ner och bara YOLO swag. Nej, alltså den här fishen. Jag kommer aldrig få död på han, känns det som. Nice, han är död, hejdå. Chicken, pew, pew. Chicken nuggets. Helvete, jag missade alla skott typ, men skitsamma. Det är viktigt att kolla på kartan, när man hör såhär. Ni hör typ såhär att det kommer upp såhär lite småljud. Man ska alltid kolla på kartan, det får alltid vara en CT eller T. Så där var han död. Hej då. Ohoho! Fish my man! Ligg ner! Hur kändes... Åh, klonkan. Åh, fick han också. Så är den tekniken. Vad händer? Jag som alltid tyckte att CZ-an är OP. Den här är ju brutal, alltså. Har Fish gått över nu till oss? LOL. Han gick över till oss bara för att panga söndan. Haha. Jag vill inte bli räckt om Mr. Citrus. Wow. Fan också. GNM. Okej, han kommer bli en svår fiende säkert, bara för det. De är inne mörka. Oh, jag bara chokar sönder! Såg ni? Alltså, får man typ klonken, det du... Alltså, det är bara spraya som en idiot. Det är för du behöver bara ett skott på kroppen så han dör typ. Död, hej då. Kör hörsplan liksom. Bum, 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 bum. Ah, helvete. Åh, 97 där på han. Really. Var det en bot? Nej. Jo, det var visst en bot. RIP. Upp! Jag ska smyga på han lite här. Åh, de har lite HP! Ta hand också då, kom igen! Ser du? Sned igen! Såg du skotten bara gick runt dem? Fan också. De hade as lite HP, alltså. Fy fan vad nice. Fick jag två free kills typ. Sideways, kappa, XD, jag förlorar nästan typ. Men va? Det var inget bra, det var kast. Jag ser det, ibland går skott så här helt åt snetten. Snetten, så alltså. Du kan typ hoppa skjuta de här skotten går typ i huvudet. Hej, han respawnar. Tja då. Nä!
Bottjävel! Fan, botten dödade mig! Nej! Du skojar! Nej! Fan, jag ska döda botten för dig. Fan, viktigare att döda botten och döda en player typ. Nej, va? Alltså, fick han upp den, men fick han inte där nere. Det är lugnt. Lisa gott att killa. Och nej, klonkar mig. Uff. 7 HP, det är inte mycket att spela med det, eller? Vi måste dö. Men för han också! Boom! Jag ska säga liksom helvete! Alltså fan! Helvete, säger jag bara. Borde jag typ göra en video bara med den ljusa rösten? För många skriver det typ, gör en video med bara ljusa rösten, wow, typ. Men jag gjorde det en gång för jättelänge sedan. Och då fick jag en massa hat typ, eller fick en massa dislikes på videon typ. Yeah baby! Varför laddar jag nu för? Idiot. Hahaha! Sådär kan det gå ibland. Åh! Ta inte min kille, den jävla. Dör din jävel! Kniven då då! Yeah baby! Kniven är nice. Får lite mer points. Jag vet inte, jag vet inte hur mycket mer points, men det är väl... Jag har ingen aning. Jag ska inte säga för mycket, jag har ingen aning. Oh shit. Han är där, polaren här där. Det är den, den. Så ja. Jag ligger fortfarande först, det är det som är meningen. Jag ska vinna den här skiten. Klonkad, yes. Tänk ni hade mycket mer skott förut. Den hade typ 32 va? Förut, sen har 29. Nej, 24. Nej. Så den har ju blivit lite nerfad. Fan också. Fan! Där då! Ja då! Så jävla lätt! Jag får bättre med teckningen än vad jag är med fan AK. Som tog på min förra video så gick det inte som det inte planerat som jag hade tänkt. Men ni kanske tyckte det var kul då att få lite rage. Det är väl ändå kul. Lite mycket svordomar var det, men... Det får man tåla. Det är många YouTubers som svär mycket liksom. Så... Oj, oj, oj. Och här är någon. Oh! Oh! De kommer här uppe. Jag ser dem. Åh, oh, oh, jävlar! Jag såg inte han dock. Laddar. Nej, det är någon uppe här. Det var en mate. Eller en av 50 kills mer. Så det tror jag är lugnt. Afro. Kom med Facebook-ljud. Oprofessionellt sajtos. Oprofessionellt. Nej, jag skulle inte tro det. Oh, jävlar! Får jag de här nu, då är jag fan bäst i världen alltså. Ja, jag fick han nästan. Vad fan fick skam tror jag. Så. Ingen aning hur kameran är, men jag tror den är rätt nu. Det är typ 2 minuter kvar. Jag har fan många streaks. 6 streaks med så här mycket hoppa. Det är fan nice. De är förbi. Åh, alltså, vad händer? Nej, nu dog jag fan. Jag jinxar hela tiden. Allt om, oh my god, typ, wow. Så bara, nej. Hej då! Where are you, my friend? I'm here, my friend. You're not my brother, you're my friend. Nej, you're not my friend, you're my brother, my friend. Pasha så jävla skön. Legit alltså. Äh, fan också, vad fick han med? Damn it. Jag måste bara testa och göra en video med typ morsan eller farsan när de spelar CS. Så jag tror ni skulle gilla det faktiskt. Helt ärligt. Jävlar, ibland får vi köra ryckskott och... Där, och där typ också. Inte där alltså, kniv! Ah, hjälp! Alltså, oh, jag har 666 kills! Eller, poäng menar jag. Nice shooting. Jag klonkar, really. Fick inte någon av dem, okej? Okay. De kommer här uppe, jag hörde dem. Sådär. Det är bra. Lite mer points. 700 då. 700 bomben. Nej! Helvete!
Nu skriver de här shit alltså. Fan, det var i alla fall slut. Jag hoppas ni verkligen gillar videon. Glöm inte att likea och kommentera i kommentarsfältet vilket vapen jag ska köra med nästa gång. Det var bara skriva mycket mer liksom. Så hörs vi när vi ses i nästa video. Så hejdå! Fett lack. Man ska inte black när man spelar, jag vet.